Jag skulle kunna göra vad som helst. Just nu. Jag med. Hur skulle vi göra då? Jag antar att vi börjar med att förföra varandra. Jag vill spela in 2 sexscener där han penetrerar mig i den ena och jag honom i den andra. Vi har väl gått in i det här projektet all in. Vi ska inte göra något halvdant här. Oj, vad är det?